Ja, hej och välkomna ska det vara till ännu ett avsnitt av Let's Try. Idag så ska jag testa någonting som kanske inte är så mycket spel, men hoppas ändå att det kommer vara underhållande. Det är ett spelprogram eller ett program. Jag vet inte. Det är lärorikt i alla fall. Det står ju här. Influent Language Learning Game. Det betyder alltså att det är ett spel där man ska lära sig ett språk. Jag såg att Svedak hade förskaffat sig det och skulle tuta i sina unga att lära sig engelska någon gång i framtiden. Hur som, jag tänkte att jag skulle, languages, English Using, vi har bara engelska. Jag ska ha köpt spanska språkpaketet i alla fall. För att jag vill lära mig spanska. Och target language, espanol, yes. Så det är första gången jag testar det här spelet. Eller det här inlärningsgrejen. Och det finns på Steam. Och jag köpte det, det var inte jättebilligt, men ja. Hey Firestarter. My name is Andrew Cross and I'm an independent inventor. Recently, I developed an awesome handheld language learning device known as the Sanji Genji 10. I brought my prototype to a major technology corporation, and things were really taking off. Mm. That is, until somebody stole it! But that's okay. Yeah, so? I'm here to prove the Sanji Genji 10 is my invention, and I need your help. Over the course of this campaign, I will demonstrate the effectiveness of my device. För er som inte ens kan engelska så kan jag ju tala om det att det är någon som har typ, eller ja, en snubbe uppfunnit någon slags apparat som översätter språk och sånt. Så är det någon som har snott den här från den. Join me as I learn my first few words right now. My device can scan real world objects using state of the art technology. Jag kan även berätta att jag är ju inte helt främmande på det spanska språket. Jag kan ju den här frasen El Pollo Diablo, som är, ja, som betyder djävulskycklingen. Och sen kan jag även Cerveza, som betyder öl. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis betyder 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Så det är lite såna här väldigt klyschiga saker jag kan då när det gäller spanskan. Men jag önskar att jag kunde spanska lika bra som jag kan engelska. Getting frustrated, jog your memory before launching time attacking vocabulary bla bla bla. Jag hade inte läsa. Nej. Nu ska vi se. Hey. Det är första gången jag kör det här nu så att jag måste börja lära mig lite igen hur det här spelet fungerar också. Welcome to Influent. Hey, my name is Chip and I'll be your guide. Follow me over here. Hey Lisa. Okej, det är väl en Zelda-referens där från Ocarina of Time. This is the hint box. Hide or show this with effect or hit the... Jaha, den där. Click the next arrow to continue. Get a move on. Was there or arrows to walk. Okej, så man går med de vanliga Minecraft-tangenterna kan man säga. Nu är inte Minecraft de som satt standard där på de tangenterna, men det är trots de tangenterna som ska användas. Look around you. Okej. Click and drag with either mouse to rotate. Okej, så jag kan dra med vänster och med höger. Okej. Ja, så då kan man kika runt omkring sig. Invert in the pulse menu with escape. Men nej, jag behöver inte invertera för att det här är intuitivt så som jag vill ha det. För ibland så vill de att man ska inventera. Man drar, nu drar jag uppåt exempel för att titta uppåt. Men ibland så vill de att man ska dra uppåt för att titta neråt. Och dra neråt för att titta uppåt och så vidare. Flygplansspel brukar ha det bland annat. Alltså flygplanssimulator. Skittryggt!
Skitsamma, vi går vidare. Plan B, press tab for FPS mode. Ah, first player mode, okej. Okay. Så då kan jag bara klicka omkring här. Mouse lock to screen. Okej, okay, ja, precis. Så tar vi nästa. Right click to open doors and other various objects. It might do a few things. Other cool things too. Okej, okay, så att vi gör så här. Dra in i FPS mode och sen högerklicka på den där. Högerklicka på den där. Plato. Plato. Okej. Okay. Alessena. Det är säkert bokhylla det. Jag skojar. Nej, det ja, inte vet jag. En jävla skåp. Alessena. Och Plato, det är väl en tallrik då. Plate heter det på engelska. Så att, ja. Se. Nej, det var där man öppnade med Alessena. Jaha, så dörren i sig kanske inte... I det här spelet heter något speciellt. Ska vi se vad durkslag heter då. Filtro. Ja, men det är väl ganska simpelt. Ja, jag tänker att vi kollar vidare här på tårna. Click on anything. Press space to quick add words to your vocab list. Or just click on the word itself. Ja, vi går in i sån här. Och sen... var det? Space. Så nu har vi lagt till... filtro. Vi tar plate. Nej. Måste klicka på så. Och sen tar vi... Vad är det här då? Oh. Tragahumus. Tragahumus. Ja, okej. Okay. Nu vill jag hitta kyckling här i köket. Här har vi bröd. Sandwich. Det är ju engelsk. Ostskivorna här emellan. Nej. Ja, vi lägger till sandwich. Men, ja. Magdalena. Ja, ja, det är ett kompis flickvän en gång till. Tassade te. Ja, lägger till. Pan. Sandwich, pan. Okej, okay, vi tar pan också. Och bröd. Tostadora. Ja, jag har redan glömt bort de här orden. Men vi har tagit 007 i alla fall. Så vi kollar här. Vad är nästa säger? Double click an object for more info. You can replay the audio or swap words with available synonyms. Okej, okay, så om vi dubbelklickar på till exempel den här sandwichen. Sandwich. Sandwich. Jaha, då får man höra uttalen. Fan vad bra. Pan. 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 Okej, okay, vi hade en bokpanna, men det har vi inte tagit. Vi tar en... Plato. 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 Okej, okay. Och sen har vi... Filtro. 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 Nej, det vill jag göra en gång till. Kan vi göra det en gång till? Filtro. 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 Okej, okay, ja men nu börjar med mesta filtron i alla fall. Durkslaget, skitviktigt om man ska koka pasta. En av mina... Vad är det här för något? Esponja. Esponja. Ja, vi lägger till den också. Dubbelklicka på den. Esponja. Var är den typ? Esponja. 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 Ja. Så låter det när jag lär mig spanska i alla fall. Vi har 8 ord och vi går vidare i tutorialen här. Add 10 words to your vocalist to unlock time attack mode. Every 10 words forms a new list. Okej, okay, så vi behöver 2 ord till då. Går vi in. Jag vill ju hitta någonting som... Hoppas vi hittar kyckling här. Tårta vill jag veta vad det heter. Pastel. Eller ja, inte fan inte jag. Jag har dubbelklickat. Pastel. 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 Ja, ja.
inbillar mig att det är så man ska öva. Jag hoppas att det har en sån här språkförståelse grej också sen. Men där lägger vi till. Och nu ska vi se. Hittar vi en kycklingbit här. Vad är det där för något? Nej, det är inte kyckling. Där är inte. Där har vi en kokos. Koko. Grape. Tree. Vino. Ja, det måste jag lära mig. Vino. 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 Det är väl ett utav mest använda. Sweet! You finished a whole new vocab list. Play now. Är jag redo för... Jag vill ju ha kyckling. Pollo. Ja, skitsamma. Nu ska vi se här. Noun, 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 noun. Jag har bara noun. Inget verb. Okej. Okej, nu ska vi lyssna igenom allting, tänkte jag säga. Filtro. Filtro. Plato. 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 Sandwich. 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 Nej, det är för jävla amerikansk eller engelsk uttryck jag har. Sandwich. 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 Madalena. Madalena. Det är ett G där. Magdalena står det ju. Madalena. Madalena. Ah, ja. Alltså. Madalena. Madalena. Okej. Tassa de te. Tassa de te. Tassa de te. Tassa de te. Nej, fan. Tassa de te. Alltså det. Tassa de te. Tassa de te. Ja, nej, vi kör på det. Pan. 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 Där satt den. Tostadora. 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 Ja, där satt den. Esponja. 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 Nej, fan. Esponja. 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 Ja, vi... Pastel. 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 Vino. Vino. Okej, nu har vi gått igenom hela den där listan. Vad är det här då? Okej, det är låst. Yes, ah, men då kör vi time attack på det här, vad det innebär. Locate words in your vocab list quickly to set the high score. Customize options below. Slow, show hint, play voice, show text, translations. Show text, play voice. Jag vet inte vad det betyder. Alltså, jag vet inte vad det betyder, men jag vet inte vad det innebär. Hur det här... Time attack kommer utformas. Så att vi kör bara Eller? Pastell. Oh, fan pastell. Var det tårtan då? Add 10 words. Pastell. Okej, ja. Där hade vi pastellen. Nu då? Vadå? Add 10 words to your vocab list to unlock time attack mode. Every 10. Va? Ska jag säga pastell? Pastell. Pastell. Nej, jag vet inte fan vad det går ut på. Pastell. Pastell. Jaha, okej. Okay. Jag kanske ska hitta den där pastellen då. Pastell. Inte där, inte där, inte där. Pastell. Vad fan var pastell då? Den var jättesvår. Kommer jag inte förbi den alltså? Det var platt och det var... Pastell. Oj, oj. Jag tror att jag måste hitta den där pastellen. Vad kan... Vad fan, jag har ju inte lagt till så mycket. Vin... Ja, en minut på mig. Och hitta en pastell. Stänger den där, går tillbaka hit. Var det någonting här jag hittade?
Är du en gitarrstärkare? Nej, jag är helt värdelös på det. Jag hittar inte första ordet. Jag vill ju avbryta det här och ta bort pastell från grejen, för den var ju på tok fortfarande. Det var Nintendo 8-bitars. Pastell. Det är ju sandwich. Pastell. Pastell. Men jag vet ju att det är ju absolut det där. Och pastell. Det var inte den där. Pastell. Skåp var det inte. Pastell. Det har vi testat två gånger. Pastell. Platta. Vad tog jag med? Alltså, jag tog ingenting här borta. Vad är på det här? Pastell. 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 Tostadora. Jaha, man ska dubbelklicka på den. Esponja. Esponja. Va? Plato. Ah, de byter ord nu. Okej. Okay. Pan, okej. Okay. Nu är jag med i spelet igen. Pan, vad... Jag vill ju gissa på den där, men den var jag aldrig på att klicka på. Pan, nej, just pan där. Filtro. Filtro. Vino. Vino. Nu jävla. Sandwich. Sandwich. Taza de te. Magdalena. Vad var Magdalena nu då? Det var ju någonting i kylskåpet här, va? Var det tårtan? Nej, vi tar replay på den här. Antonio. Esponja. Det var ju någon tvättsvamp eller någonting. Esponja. Var den där? Pastell. Pastell har jag inte fattat vad det var. Så vi tar den där. Pan. Pan. Var den där? Vino. Vino. Har vi vin? Filtro. Filtro. Madalena. Madalena. Det var ju inte tårtan, va? Vad fan var det som var Magdalena då? Det var Coco i alla fall. Plato. Plato. Muffin. Jaha, det var muffinsen. Det var den där som var Magdalena. Plato. Taza de te. Sandwich. Sandwich. Tostadora. Tostadora, det var ju den där. Not bad. 80. Nej, vi tar replay på den här. Nu ska vi sätta den här. Pastell. Oh! Vilken var det som var pastellen då? Var den här? Sandwich. Cake, okej. Okay. Där är pastell. Okej, okay, nu. Esponja. Esponja. Plato. Plato. Tostadora. Tostadora. Taza de te. Taza de te. Magdalena. Magdalena, då var det. Pan. Pan. Vino. Vino. Filtro. Filtro. Nej, kör vi igen. Ska ha 100% här. Filtro. Filtro, då var den där. Vino. Vino. Pan. Pan. Sandwich. Sandwich. Plato. Plato. Magdalena. Magdalena. Pastel. Pastel, det var ju tårtan. Esponja. Esponja. Tostadora. Tostadora. Taza de te. Taza de te. 100%! Woho! Okej. Vad är vocab då? Okej, okay, vi har satt det allihopa där. Continue. Add 10 words to your vocab list to unlock time attack mode. Every 10 words forms a new list. Okej. Okay. Magasina. Pamfletto. Aha. Period. Etiopien. Paraguas. Nej, vi tar lätta ord. Sombrero. Okej, okay, där har vi. Sombrero. Sombrero. Lägger vi till den. Ska vi kolla här.
Planta. Ja. Eller ja, i och för sig, vi kan planta. Lyssna på. Planta. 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 Kamera. Tänkte jag, men vänta då. Kamera. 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 Libro. Libro. Nej. Pañuelos. Pañuelos. Papel. Nej. Vi ser. Jag vill inte springa för långt. Basura. Fotografia. Calendario. Calendario. Men alltså jag vill ju öva på uttal och grej. Vilket jag kan ju, men... Jaha. Ordenador, det är hela datorn förstås. Klicka på musen och högtalaren och skärmen och tangentbordet, allt är ordenator. Tarjeta de visita. Är det visitkort där? Visum kanske, för att jag är en student. Om vi tar och öppnar det här, ska vi se. Pusha, vad är du? Vitamins. Vildores. Men vitaminer håller vi redan på. Fyra ord kvar, vad är det där då? Copadella, copazucca. Nej du, det kan du glömma. Pantalones. Ja, pantaloner, det är byxor. Skateboard här då. Skateboard, ja. Poster. Den där då. Det är också poster. Kan man lägga till den också? Nej, det fick man inte. Vi ska se vad nycklar heter då. Leves. Nej. Telefon, mobil. Libro. Gaffas. Gaffa. Lampara. Okej, okay, så nu kan vi ta en randomiserad lista, vilket kan, jag gissar, innehålla ord från båda. Okej, okay, nu ska vi se. Time attack eller random list, då kan vi säkert, jag gissar att det är 10 ord från båda listorna. Då har vi 20 ord, alltså, så är det slumpens 20 ord. Men jag tänker vi tar en time attack på det här, på de ord jag har lärt mig i det här rummet nu. Pantalones. Kan vi... Calendario. Calendario. Fotografia. Fotografi. Ah. Skateboard. Lampara. Kamera. Kamera. Nu har jag valt exceptionellt lätta ord i och för sig. Poster. Planta. Planta. Vitaminas. Vitaminas. Sombrero. Sombrero, det var ju ute här. 100%. Yes, då tar vi explore. Men hur kommer vi till Elusio, press shift to crouch. Jaha, då kan man hitta andra föremål. Okay. You might find some hard to find items laying around. Use control shift mouse click to access child objects. Try double clicking too. Control shift. What the control left. Nej, control left. Manta, men... Puerta. Armario empotrado. Aha! Armario empotrado. Men...
Puerta. Puerta heter det om jag håller in kontroll. Jag vet inte. Så det är så här. Är Mario Epatal. Ah, skitsam. Jag vill ju ha en... Vänta, vad är jag bokad här? Okej. Okay. Vi tar en random list nu då. Så vi ser om de förra orden sitter fortfarande. Random list. Platon, filtrerad, pantos. Det här är ju bara ord från... Lampara. Flyby, vad är det? Aha, locate words in your vocab list quickly to set the high score. Customize options below. Vino. Ja, men fick jag? Nej, det fick jag inte. Vad ska jag göra då? Ska jag skjuta den då? Pantaloner. Ska vi åka? Lampara. Det var en lampa. Där var det. Skateboard. Sådär. Sponja. Sponja. Okej, okay, så nu är det lite random fast vi flyger och skjuter saker istället. Nej, men alltså, varför måste man skjuta 500 gånger på varje sak istället? Flyger upp här så tar vi en vinkel här. Pastel. Pastel var tårtan. Och flyger in här en bit så vi har lite uppsikt i kylskåpet här. Fotografia. Nej, där. Kraschar vi. Fotografi. Poster. Kamera. Kamera. Oh, jävlar vad svårt. Awesome. 100%. Yes. Ja. Oh! Vet du vad? Jag tror att... det här var en inblick i det här spelet. Så får jag spela vidare på egen hand. Så nu vet ni vad det går ut på. Nu är jag bara nyfiken vad gitarr heter på spanska. Gitarr. Och gitarrstärkare heter amplificador. Amplify heter på engelska så. Ska vi se. Incensio. Det är incens. Alltså det är sådana doftpinne. Tändare, vad heter det? Merger. Sensero. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, men det är svåra grejer. Här har vi CD. Reproducer de DVD. Den där. Det är en CD, men det har ingen DVD. Vad är det där? Jugette. Vad heter det på barnspråk då? Högerklick. Eller vad säger jag? Kontroll. Men det döpte inte om det någonting. Jag tror jag hittar en bugg här just nu. För att vad jag än klickar på så händer ingenting. Alltså det byter inte ord. Nu står det tele. Måste dubbelklicka på den för att det är så. Hur som? Ni har sett en liten inblick i det här infernaliska typ språklärningsprogrammet. Så jag ska... Ja, jag får väl fortsätta köra lite på egen hand så. Men jag tycker att... ni kan... ja, alltså det, jag tror det kostar typ 100 kronor
för att få ett språk. Och sen hade de just nu, alltså då jag köpte det, så hade de rea på typ, jag tror det kostar 25 kronor per ytterligare språk man skulle köpa. Så det är värt att kika in. Länk finns i videobeskrivningen för, ja, vart man hittar det på Steam då. Men utöver det, får tacka för att ni har hängt med i detta lilla språkäventyr. Och gillar ni videon så tryck gärna på tummen upp. Och ja, så. Så kommer jag med ytterligare videos nästa vecka. Puss och kram, godnatt och så gott. Hej.